Välkommen till kanalen igen. Och idag tänkte jag snacka om Grandia 2, du vet. Och försöka göra mitt bästa och få fram det bästa. För att jag har gjort en liten analys. Och på så sätt, genom analysen, så tänker jag lyfta fram element som är intressanta gällande Grandia 2. Och en av de mest intressanta elementen när det kommer till Grandia 2 är stridssystemet. Och till exempel den som spelat Grandia 1 till och med vet att stridssystemet är det mest intressanta. För det finns en sak som kallas för tidsintervall i spelet. Och det tidsintervallet är att du som en karaktär, till exempel, säger att det är en tidsintervall härifrån dit säger vi. Så säger vi att det är en tidsintervall. Så rör den på sig i tiden. Så, och när du är här någonstans har du rätten att attackera. Och till exempel motståndaren har samma tidsintervall. Men saken är den, när de befinner sig på ett specifikt område i den tidsintervallen. Om du slår på motståndaren inom det tidsintervallet där det är ett speciellt område så att säga. Då ser du till att avbryta denna motståndarens slag som ska komma mot dig. Nästa slag som ska riktas mot dig så att säga. Så på så sätt ser du till att avbryta det. Och jag tror det är det som är mest intressanta när det kommer till stridssystemet gällande Grandia 2. Och en sak man kan lyfta fram till är berättelsen i spelet. Det verkar vara utomordentligt som vanligt. Och jag som har spelat Grandia 1 vet till exempel jag gillade storyn eller jag gillade spelet och gameplayet och allt vad den hade att bjuda på. Och det verkar som att Grandia 2, även om jag inte spelat det, verkar ha en tendens att bjuda på mycket intressanta element. Så är man intresserad så tycker jag man borde ta en tid. För jag vet att så snabbt jag har chansen och tiden till det så kommer jag att spela mig igenom det. Men just nu så är det så att jag befinner mig i ett område. Eller jag befinner mig i en situation där jag inte har tiden eller den möjligheten så att säga att spela Grandia 2 för tillfället. Men så snabbt jag får chansen så kommer jag ta tag i det och spela igenom spelet. Men utifrån det jag sett och jag har tagit en titt på början av spelet så verkar det som att det börjar väldigt intressant. Man börjar någonstans ute i en skog eller något åt det hållet. Och det är så att man får en liten summa pengar för att utföra uppdrag i spelet. Och det här det intressanta börjar. Jag kommer inte ihåg exakt hur det var i den föregående spelet. Men i detta spelet är det så att du är en tjuv eller en sorts bandit så att säga. Och det finns kanske, vad ska man säga nu, det finns kungar i spelet som vanligt och lite mer elitmänniskor som är på elitnivå som kanske behöver anställa en som ska skydda deras dotter eller något liknande. Och det är där huvudkaraktären, protagonisten Ryudo kommer in i bilden. För att i början av spelet så är det så att det finns en tjej som heter Elina och hennes pappa som har en viktig roll också i spelet visar på att han vill få sin dotter skyddad och han ser till att anställa då Ryudo för att han vet att det är en bra bandit eller han är bra på det han gör i alla fall. Så du får en viss summa pengar för att skydda denna damen som heter Elina. Och det är så ungefär spelet börjar. Och sen är det så att man ger sig ut i skogen för att man ska ta henne från punkt A till punkt B. Och gällande den biten så är det så att så snabbt spelet börjar så ser man att fara börjar uppstå, allt vad det innebär. Så att kort och gott bara tänka på att för min del är att jag upplever spelet väldigt intressant. Och en annan sak jag kan också lyfta fram kort om Grandia 2 är att protagonisten liknar den i ettan. Och stridssystemet har vi redan lyft fram. Och till exempel, det finns två saker man kan också lyfta fram. Det finns det jag sa med tidsintervallen när man slås är att det finns något som heter critical slag. Och sen finns det något som heter combo. Och du måste använda critical för att avbryta motståndarens slag som kommer mot dig. Som jag sa, som gällande tidsintervallen.
Och sen finns det något som heter combo. Då är det så att du levererar två slag åt taget. Det är det gällande den biten. Så. Och jag tänkte jag dela med mig något lite till. Jag tänkte lägga videon här någonstans. Och för att jag gör dessa videon ganska nytt så att säga. Så är det så att jag kommer med lite idéer som kanske blir svårt för mig att förstå hur jag ska lägga upp det. Men jag kommer göra mitt bästa för att lägga upp det på bästa möjliga sätt. Så jag kommer lägga upp det med critical systemet här. Så ni kan se hur det går till. Och när ni ser det så kan vi till exempel förstå mer hur jag ska bygga på videon framöver. Så ja, det är första gången jag gör en sån här inspelning. Så det blir kanske lite, alltså vad ska man säga, kvaliteten kanske. Eller förståelsen, djupet finns inte där än. Men framöver så kommer jag göra det mer och mer. Så tror jag kommer ha lättare för att lägga det på ett bättre sätt. Så jag försökte förklara critical systemet. Ha med det i videon. Kanske det blev inte perfekt eller som planerat, men jag kommer göra mitt bästa för att det ska funka och klinga bättre framöver. Men åtminstone det testar vi oss fram, och jag lägger ut dem ändå även om det blir lite dåligt, för jag vill kasta ut videon då och då och se vart det leder, för att jag verkligen tror på att YouTube är min grej, och jag hoppas verkligen att man växer lite så småningom. Så gillar ni innehållet så är det bara likea, subscribe och allt vad det innebär. Försök dela med er vänner. Säg Yilmaz, han från gymnasiet eller vad ni än säger. Yilmaz därifrån, härifrån. Håller på med YouTube. Hjälp till att sprida detta och göra mig större. Så att jag kanske på så sätt kan, ja jag vet inte, komma dit jag känner jag vill komma genom YouTube-kanalen. Så att säga, hoppas på att det blir som jag vill. Och without further ado, utan att dra ut på det hela, så tror jag vill säga tack för mig, för det känns som jag inte har mycket mer att säga. Men denna recensionen handlade om Grandia 2, så jag tackar för mig för denna gången. Så syns vi nästa gång i alla fall. Peace.